Hej och välkomna till dagens gudstjänst här i Folkkyrkan i Borås. Och jag måste ju tala om vädret, det brukar jag göra. Sommaren hänger i fortfarande fast jag har kommit in på höstkanten lite. Så att vi får väl njuta ett tag till. Och det jag tänkte vi skulle njuta av idag, det är ett ord ifrån Johannesbrevet. Och det är kapitel 4 från vers 7-17 tänkte jag läsa. Där står det så här: Mina älskade, låt oss älska varandra, ty kärleken är av Gud, och var och en som älskar är född av Gud och känner Gud. Den som inte älskar har inte lärt känna Gud, ty Gud är kärlek. Så uppenbarades Guds kärlek till oss. Han sände sin enfödde son till världen för att vi skulle leva genom honom. Kärleken består inte i att vi har älskat Gud, utan i att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Mina älskade, om Gud älskade oss så högt är också vi skyldiga att älska varandra. Ingen har någonsin sett Gud. Om vi älskar varandra förblir Gud i oss, och hans kärlek har nått sitt mål i oss. Vi vet att vi förblir i honom och han i oss, därför att han har gett oss av sin ande. Vi har sett och vittnar om att Fadern har sänt sin son som världens frälsare. Den som bekänner att Jesus är Guds son, i honom förblir Gud och han själv förblir i Gud. Och vi har lärt känna den kärlek som Gud har till oss och tror på den. Gud är kärlek, och den som förblir i kärleken förblir i Gud och Gud förblir i honom. I detta har kärleken nått sitt fulla mål. Vi är frimodiga, ty sådan han är, sådana är vi i den här världen. Ja, det är fantastiska ord. Och där vi kan ta del av som Johannes har skrivit. Och vi behöver alla bli älskade och älska andra. Vi behöver känna oss betydelsefulla för att vi ska må bra. Och lika viktigt som mat, vatten och luft är behovet av tröst och uppmuntran. Somliga kan få hjälp i sin ensamhet att söka Gud till tröst. Men oftast använder Gud människor som går in i tjänsten att trösta och uppmuntra andra. Och i andra Korinthierbrevet, vers 1 och 4, så säger Paulus: Han tröstar oss i alla våra svårigheter, så att vi med den tröst vi själva får av Gud kan trösta var och en som har det svårt. Och uppmuntran är ju ett viktigt begrepp. Och Paulus uppmanar de kristna att uppmuntra varandra. Och ordagrant så är ordet parakoleo på grekiska. Och det betyder gå vid sidan av för att hjälpa. Det är det vi får vara till varandra. Vi får gå vid sidan av och hjälpa den som behöver det. Precis som parakletos. Det betyder hjälparen, den helige ande, som är både vid vår sida men även i oss, som Gud har försett oss med när vi tar emot honom. Därmed vill jag inleda den här gudstjänsten med det här. Att det är viktiga för varandra. Gud har skapat den ordningen. Vi ska uppmuntra varandra, vi ska trösta varandra, vi ska finnas till för varandra. Han är inte här i fysisk närvaro, men vi har varandra här fysiskt. Men som sagt, vi har den heliga ande som också är med och hjälper oss. Och det är stort.
Ja, tack Herre för den här stunden nu som vi ska få dela i den här gudstjänsten. Tack Herre att du är närvarande. Tack Herre att du är här. Du känner oss var och en. Och du vill oss väl. Tack Herre att du är en fantastisk Gud. Herre. Och att du ska beröra oss den här stunden. Genom det vi hör i predikan och genom att vi får lovsjunga dig. Tala om hur mycket vi älskar dig, hur mycket vi behöver dig. Tack Herre att du är en fantastisk Gud och far. Och vi ber nu Herre att du ska ta hand om oss var och en. Så som vi också ska ta hand om de människor som är i vår närhet. Tack Herre för din omsorg, din kärlek, din glädje och din frid. Tack Herre att du förser oss med precis det vi behöver var och en. I Jesu namn. Amen. Ja, nu tror jag ska lämna över till Bertil kanske. Så, är Gud god? Ja, det låter bra det här. Vi ser. Kan vi se om du kanske på den, det verkar som din skärm har slocknat. Ja, tryck på knappen. Nej, det har vi inte. Vi får se vad som låg texten här. Nej, det var lite. Så det är. Någonting som är väldigt viktigt tror jag, när vi går in i det här med lovsång, det är faktiskt att vi slappnar av. Att vi är inför honom och han får verka i oss. För att vi har så väldigt mycket med oss i bagage. Vi lever ett ganska intensivt liv i våra dagar, eller hur? Och det är faktiskt det här intensiva livet, det är ju faktiskt inte det som ämnar för oss, utan vi är faktiskt ämnade för att leva liv i harmoni tillsammans med honom. Han nämnde att vi ska liksom gömma oss i Kristus. Och det är ganska bra igen. Men den här stressiga världen vi just nu lever i gör ju allt för att dra oss egentligen bort från Kristus på ett sätt. Så jag skulle vilja nu att när vi nu går in i lovsången här, så liksom bara låt den här stressen, det som sker och skett runt omkring nu bara rinna av. Låt honom få hela dina tankar, lyfta av bördorna, gör att du bara kan släppa saker och ting till honom. Och låt honom fräscha upp ditt inre. För att när vi gör det här, när vi går in i lovsången, så sker det saker inuti oss som den heliga ande kan jobba på ett helt annat sätt än när vi lever i det här stressiga som så ofta pågår. Så låt oss bara liksom slappna av inför honom. Lyssna på vad den heliga ande vill göra. Han vill göra stora saker. Problemet är att vi är så upptagna med allting runt omkring. Så även om vi säger att vi tillåter honom att verka, så är det inte säkert att han får så mycket chans. Så kom nu helige ande. Kom nu helige ande. Thank you.
vinden och till gnostiker, och de trodde ju inte att Jesus hade varit här kroppsligen utan bara andligen. Men det är det som Johannes lyfter fram här, vi har sett honom, vi har rört honom. Men också lyfter han ju fram att Gud är kärlek. Gud älskar dig. När du är just där du befinner dig i din situation, så älskar han. Och när jag var bön lite grann inför dagen idag, så bara kände jag just den här enorma kärleken som Gud känner för er, för oss. Och att det samtidigt finns en smärta eller, i Gud över att vi inte faktiskt tar emot den på det sättet som han vill. För vi bygger upp så mycket som att vi inte är värda och så vidare här. Men det är du. Gud älskar dig. Gud vill ditt bästa. Han ser dig som ett dyrbart barn. Och du är lika mycket älskad av honom som Jesus är. Så är det. Och det här är viktigt att vi börjar försöka få till oss, för att vi lever med många hundraårigt religiöst arv, som man kan säga att vi inte ska tro att det är någonting. Men det är vi. I Guds ögon är vi det. Jag visar med föräldrar, tänk vad hemskt om våra barn inte skulle vilja ta emot våra kärlek. Och det är det här som smärtar Gud, när vi som är hans barn inte vill ta emot hans kärlek. Så låt oss sjunga en sång där vi liksom uttrycker vår kärlek till honom. Jag älskar dig, din godhet. Jag har alltid
Det är ju det här, Gud är ju alltid god, och vi pratade lite grann om det här i tisdags, att jag frågade då, är det någon, har Gud eller har Fadern eller Jesus någonsin svikit dig? Nej. Utan det är ju ofta vi blir svikna av andra människor och så vidare, men Gud sviker aldrig. Jesus sviker aldrig, han lämnar oss aldrig. Men däremot gör han aldrig våld heller på våran egen fria vilja. Det är också viktigt att veta. Han gör inte heller våld på andra människors fria vilja. Så människor, vi gör våra våld. Men Gud sviker allt. Vi ska göra ett tvärtkast nu när det gäller sången. Vi ska gå in. Vi vill ge dig ära. Så vi ska ge honom ära nu. Är ni med på det? Ja. Yes. Vi vill ge dig ära.